Gäller ju faktiskt andra matcher den här hockeytisdagen. La Leggia, och det finns ett sylvast hot från blå linjen. Målglade backen som lyfter in och styr in. Och det är Nick Shore som öppnar målskyttet den här kvällen. Det långa spelet. Wessel förlänger, det är inte långt bort att Mattsson får med sig där. Istället kommer Skellefteå. Här har de studsande puck för det här läget. Hugg! Och Johnny Ortio med en väldigt viktig räddning. Sandberg hittar in. Arvid Lundberg kommer där. Sandberg igen. Nästa läge här. Nu kommer direkt skottet och Johnny Ortio hinner över. Jonsson vill ha den och få läget att nypa. Lundberg bort till vänster och har fint spelat istället och han... Räddar eller drar han den utanför? Det är öppet mål för Möller. En kampen mot... Skickar in den och är han på den? Ja, visst är han väl det va? Ja, det är klacken på klubban där. Ja, titta vilket läge och hur han väntar ut honom först men hur han ändå spelar. Ja, den kanske touchar klacken lite. Uppoffrande spel från många lirare i de blå. Blå tröja där och så vinner han loss den här pucken. Andy Mealy hakas upp. Utvisning blir det straff. Så är det. Andy Mealy jobbar sig till en straff och ett jätteläge för HV71 att gå ifrån till 2-0. Såklart. André Pettersson i ett viktigt skede mot Linus Söderström. Han tappar pucken men gör mål ändå. Vilken straff, vilken kyla i ett sånt läge. Och man ska ringa på det här. Det slår han liksom stopp. Det är en enorm kyla. Han tappar i pucken två gånger. Det är det verkligen. Sinnesnärvaron är ju... Efter videobedömning, beslutet på isen. Kvar står. Mål. Titta, Timrå har utökat. Sätter HV i en ännu bättre sits. Direkt skottet i stolpen, returen! Ja, Ortio klarar även den och det är ju väldigt, väldigt nära att Skellefteå närmar sig. Touch på pucken framför Ortio.
Ja, men det är tajt där. Kolla på det. 3-0. Här är Pettersson som lämnar öppet. Men vilken backcheck dessutom. Och där kliver han upp, Mili Pettersson. Det är 2-0. Titta Forsbens jobb där. Precis i rätt läge stör han Mili. Känns första för deras del. Lyften är nu. Och André Pettersson. Och André Pettersson! Och HV71 spelar SHL i hockey säsongen 23. Och det är ren skär glädje. Och mycket lättnad. Har vi 71 alltså med ett säkrat.